I natten till lördag den tredje blev något som var tänkt som en trevlig båttur ett miljöförstörelsebrott. En man i 44 års åldern av utländsk härkomst dumpade sin båttoalets avfall i Östersjön trots den nya avfallsregeln. Ett vittne fångade dock mannen på bild och han är nu efterlyst. Det var här på Värmdö som avfallsmannen dumpade sitt avfall men fångades på bild. Efterlyst vittne Tord Björnstad råkade få med mannen på bild när han matade sina ankor. Jag stod där och matade och filmade mina ankor som jag brukar göra varje söndag. Då såg jag hur en hemskt kille iklädd svarta byxor, brun tröja, häller i avfall i sjön. Det var här Tord Björnstad filmade mannen med den bruna tröjan och de svarta byxorna. Har du sett eller hört något så ring oss på 08 702 0090. Och jag försökte stoppa honom men så hoppade han i vattnet och han försvann. Jag har ingen aning om han tog vägen. Ja, Elias G.V. Grönsson, vad säger du? Sker den här typen av brott impulsivt eller organiserad brottslighet vi talar om? Nej, det här är inte organiserad brottslighet det handlar om. Men man måste fortfarande se allvarligt på de här brotten. För de kan ha oanade konsekvenser. För det här avfallet som de kastar ut, det hamnar i havet och det bidrar till en övergödning. Ja. Det är till näringsämnen som tillförs. Just i dagsläget så vet man inte om det är fosfor eller kväve som är den värsta miljöboven. Tror du vi får tag i den här boven då? Ja, just i det här fallet så har vi ju bilder på mannen. Och det kommer ju hjälpa oss exempelvis i utredningen. Ja. I vanliga fall så har man ju inte det. Och då blir det väldigt mycket svårare att få fast de här och sätta dem i finkarna. Tack Elias G.V. Jansson. Har ni sett eller hört något? Ring oss på 08 702 0080. Nu ska vi ut i skärgården och ta reda på, ta våra egna intryck om hur skärgården egentligen mår och Östersjön. Så vi ska segla omkring några dagar så får vi se om det som politikerna säger verkligen stämmer. Vi sitter här på väg till Sandön. Jag håller kursen stadigt. Vi är där om 45 sjömil. Prata på bara. Hur är läget och vad händer? Och hur har det gått med seglingen? Det har gått bra. Det har kompenserat. När det har varit vindstilla har det varit soligt och då har vi kunnat dricka. Och nu när det inte blåser så mycket, men så här halvt så har vi halvsol också. Vi har vi möter en annan segelbåt på varbord sida inom kort. Och har en Silja Line-båt klockan 12, eller längre fram. Det är jävligt schysst därför att förut så gjorde Silja Line-båtarna riktigt stora vågor. Men nu får vi inte åka så längre så. Nu är det mycket mindre vågor. Det är bra för de som badar vid kusten. Och båtar som lägger till. Så att de inte guppar och skrapar bort våtlacken. Så här stora är vågorna nu. Men förut var de jättemycket större. Så det är bra. För singlister. Elias, vad gör vi för någonting? Nej, vi hade lite problem med vinden. Eller vinden kanske hade problem med oss. Så vi kom inte fram dit vi ville. Så vi träffade några snälla skärgårdsmänniskor, eller? På sjön finns det som oskriven regel att om det är någon som behöver hjälp så hjälper man till. Så vi kanske kan lära istället för att förstöra? Ja, precis. Det är som jag skrev det, lär av skärgården, förstör den inte.
Så, äntligen är vi hemma. Vi har varit ute några dagar nu och försökt ta reda på hur skärgården egentligen mår. Och det är faktiskt väldigt svårt att märka av att den mår så dåligt. För alla är så himla snälla och det är så himla fint. Men det är det jag försöker berätta för er, att allting är inte så som det ser ut att vara. Fan vad gott och korv. Men vad gör du för någonting? Nej, men någonting som jag har hört om havet. Det är så här, när man slänger i saker och sånt. Ja. Då liksom försvinner det. Så jag tror att det liksom tar grejerna och så på något sätt så bara renar det och vattnet så bara. Ja, det är bara allt skräp man slänger i bara försvinner och så blir man av med det och så kommer det inte tillbaka. Jaha. Det är bra med vattnet, för man behöver inte bli som det. Då kan man så här, ja, ta vad som helst och bara följa vattnet. Ja, typ den här liksom. Ja, bara renar det och så bara. Fan bra. Fan bra. Ja. Det är så vattnet funkar, förstår du. Så det är bara att slänga i saker om du har något skräp. Så bara. Tänker du vattnet, du får se in det på en gång.